Döingehus kräver ytterligare några offer. Men vem av slottets kufiska, suspekta, ljusskygga typer är förövaren? Vilseledande spår och felaktiga ledtrådar ger kommissarie Bert Berg en rejäl tankenöt och hans medhjälpare ett duktigt huvudbry. Douglas! Gåtfulla draman hamnar under luppen där Martin Timell håller i trådarna. Missa inte säsongstarten av Cluedo på måndag klockan 8.